Hej och välkommen till Peppertankar. Idag så tänkte jag att ni skulle få vara med mig när jag sitter ute och lagar lite mat här. Jag har en ledig dag så jag sticker ut och lagar lite mat här. Det är lunchdags. Och jag kommer prata lite grann under tiden när man lagar mat ute, lite kläder på vintern och så vidare. Så vi kör igång. Idag kör jag mitt Optimus Polaris som jag har satt i mitt Trangia 27-kök. Jag brukar nästan aldrig använda det här. Enda gången jag använder 27an med Polariset, eller med gas då för den delen, det är när jag är själv och jag ska laga riktig mat. Då tycker jag det är perfekt för en person. Men annars använder jag den aldrig, i princip. Men jag har det kvar för de gångerna när jag är ute själv och ska laga riktig mat så här, som idag. Börjar med att skruva av den här korken då. Där tappar jag ju den såklart. Lägger den sidan. Då har vi pumpen. I med pumpen här. Så. Där jag fick nog med packningen därifrån. Den där. Det var lite konstigt. Så där. Skruva i. Behöver inte vara jättehårt. Sen pumpa upp tryck. Jag har för mig att de säger att det ska vara 20 tryck eller något sånt där. Men jag brukar pumpa upp tills jag känner att det är som ett ordentligt motstånd. Då behöver man inte pumpa något mer. Sen skruvar vi på den. Idag har jag med den här 1-litersflaskan. För jag hade tydligen fyllt på den helt. Och de andra var tomma. Så då fick vi 1-litersflaskan. I vanliga fall brukar jag ha de här. Vad är de? 35 centiliter har jag för mig. Nu är den på off. Slänger över den på on. Sådär. Ska vi känna så att den här är avstängd. Där det var den. Det skulle jag kanske ha gjort innan då. Här har vi en on-ventil. Drar vi på den fullt on. Och så ska vi vrida på så att det kommer ut lite bensin så att den förvärms. Man kan dra på lite grann faktiskt. Där. Sen är det bara att tända. Så. Vi kan förbereda lite grann. Det blir högrev idag. Med potatis och lite svamp som jag ska steka på. Och har jag med mig färdig bearnaisesås. Såna här grejer som potatis, när jag ska koka det, då brukar jag skära den i hälften för att annars tar den så himla lång tid. Och det går bara åt onödigt mycket bränsle. Så får man hålla koll lite grann på den där elden där, så att när den börjar slockna, då vrider jag på gasköket. För nu är det avstängt helt. För nu håller den bara på och förvärmer. Den här kommer jag sen kniven användas och skära köttet med när jag äter. Så den är liksom lite dual purpose. Älskar den här. Victorinox Alox Farmer. Det finns en Farmer X också som har en sax. Den funderar jag på att köpa. Nu börjar lågorna slockna, då drar vi på. Perfekt. Och nu har jag brusreduceringen på min mick. Jag vet inte om den hörs så jättemycket. Men så här låter det när jag stänger av brusreduceringen. Och då kommer ni nog höra att den låter som en jäkla jetmotor. Det här är med brusreducering på. Så sitter man 2 stycken. Man har inget mysigt samtal. För att den låter väldigt mycket. Men det är ju det man får leva med eftersom... Jag kan ta om det där om ni inte hörde. Det här är ju det man får leva med bensinkök. Att det låter ganska mycket. Men förhoppningsvis så hör ni vad jag säger när jag har brusreduceringen på. Potatisen är färdig där. Eller färdig, den är uppskuren. Då slänger vi på det här vindskyddet övre.
Det blåser ingenting, det är helt vindstilla, det är -7 ute. Jag är på gränsen till några 10-tal mil från den svenska taigan kan man säga. Potatis där. Häller på vatten. Så där. Sen slänger vi på den bara. Nu får det stå och koka till sig så att den är nästan helt färdig. Sen kommer jag låta den stå i vattnet då. Medans jag håller på och steker köttet. För då håller jag potatisen varm under tiden. Nämligen. För att om jag skulle hälla av vattnet efteråt och sen steka, då kommer ju potatisen vara kall sen när jag ska käka. Och det är kanske inte jättetrevligt. Vad mer nu? Nu låter vi det koka här. Så kommer vi tillbaka när jag tar av den här och börjar steka köttet. Så vi ses om, inte vet jag, en kvart kanske. För er tar det 1 sekund. Och så där, nu är vi tillbaka. Det ni inte såg, det var att jag använde kastrullen som ett lock för att få vattnet att koka upp snabbare. Men det tog jag av när det väl hade börjat koka. Potatisen är nästan färdig där, ställer bort den. Jag har behövt pumpat upp en gång. För att man pumpar ju upp ett tryck här i och trycket försvinner ju mer bränsle som försvinner. Nu ska vi fälla upp de här stödbenen för att kunna köra stekpannan. Stekpanna. Och jag har faktiskt köttet här i fickan så det inte ska bli alldeles för kallt. Sylen på Alox Farmer, perfekt att testa potatisen med om den är färdig. Fäll ihop den och så kör vi kniv för att öppna. Där, den här ska jag ändå slänga i min skräppåse då. Jag har inte med mig något salt och peppar faktiskt, det glömde jag. Men vi kör lite naturellt. Otroligt fin högrev det här. Otroligt fin. Vad mer? Jo, här har vi svampen. Den lägger jag ner i min lilla mugg här. För den ska jag blöta upp lite grann innan jag steker på den. För den är torkad. Det här är grejer jag har plockat faktiskt förra året. Jag brukar plocka svamp varje år och torka. Så där. Då kör vi på lite vatten för att blöta upp den. För annars blir det svårt att steka den. Vi ser om jag får ordning på grejerna här. Så. Jag kan använda skeden här. Det blir lite enklare för mig. Och det som är så fint med torkad svamp tycker jag att den blir ju nästan som den var färsk nästan. När man har blött upp den. Och det gillar jag. Plus att den håller ju extremt länge. När du har torkat den. Många år. Så länge den är ordentligt torkad. Den ska vara liksom knastertorr alltså. Ska gå och kunna bryta av skälkarna när den är torr. Så där. Men då kör vi. Lilla köttbiten där. Jag har vridit ner värmen lite grann så jag har liksom inte på högsta. Kanske är typ det där är högsta så att jag kanske har en mindre än hälften, kanske 40% av max. Får man vara med lite grann på den här handtaget här så man inte bränner sig.
Nej, det blir bra det. Jag har på mig mina vinterkläder som jag köpte nu i höstas för att testa lite grann. Det är -7 ute. Jag har på mina, under har jag långkalsonger, jag har ett par jeans, ett par vanliga jeans. Jag har mina M90 värmebyxor, jag har en t-shirt, jag har en fleecetröja och den här Snugpack Spearhead-jackan. Fryser inte ett dugg. Och självklart så glömde jag smör till det här. Men jag tror det kommer att gå bra för att den var väldigt fint marmorerad den här, så det kommer nog läcka ut en del fett här. Så det blir nog bra ändå. Ja, vad mer tänkte jag på? Jag kommer dricka lite kaffe sen också. Men vi steker på här då, får vi se hur det blir. Inte färdigt på den sidan, på långa vägar. Men vi kanske kör på lite mer värme faktiskt. Det man kan känna på pumpen om den börjar tappa tryck, då kan man... Och det hade den gjort, så nu pumpar jag på lite extra här. Det är ganska kallt om fingrarna nu att hålla i den här aluminiumgreppet faktiskt. Det är inte så skönt. Man skulle kanske kunna linda någonting runt här, eller jag vet inte. Så det inte blir så kallt om händerna. Jag har handskar med mig, men så kallt är det inte att jag behöver ha vantar än. Det är bara 7 minusen. Men snart är vintern här och då kommer jag ju köra mina Hestra vantar. Nu häller vi bort vatten här och så på med svampen. Steker den tillsammans med köttet då. Jag ska dra ner lite till. Nej, det där var ju på ju. Det var ganska många månader sedan jag körde det här alkoholköket. Jag ska skölja ur den här muggen nu. För här ska jag ju dricka kaffe ur sen. Så. Den där kan nog ligga där med öppet lock, tror jag. Skölja av den här skeden också lite grann. Greppet där. Det är lite annorlunda att laga mat ute. Men det är väldigt trevligt. Jag rekommenderar det till alla. Dels så smakar ju maten mycket bättre när man är ute, tycker jag. Det spelar ingen roll om man lagar nudlar ute så här. Det smakar så himla gott. Allting smakar gott ute i naturen, tycker jag. Så där, det börjar snart bli färdigt, tror jag. Svampen kanske skulle behöva stekas lite till, men det är helt okej ändå för mig. Det är ingen fara. Och det blev ganska bra ändå utan fett. Det hade ju säkert blivit mycket godare med salt och peppar och en klick smör i det där, men nu är det som det är. Det är det som är lite kul också. Man glömmer grejer och man får improvisera och så. Det är helt okej, tycker jag. Det är nästan bara bra. Någon gång har jag liksom glömt pannlampa och såna här grejer. Och man är på kvällen och då får man ju verkligen
improvisera. Men Optimus Polaris med Trangia, antingen Trangia 27 eller 25 då, det är det jag kör på vintern primärt. Speciellt när man ska laga mat eller om man ska smälta snö. För det kommer jag göra i vinter, smälta snö och koka upp saker. Så då är det Polaris som gäller. Eller vilket annat multifuel-kök som helst. Och kör då alkylatbensin för att det har högre effekt än vad gas har jag för mig. Nu luktar det ju väldigt gott här med svampen. Man kan känna så här på köttet. Om man gör så här med handen och knyter den och så känner du på den här delen. Knyter handen så här. Och när det känns likadant när du trycker på köttet, då är det färdigt. Då blir det typ medium rare. Det är ett litet knep. Så det är lite kvar på den här köttbiten. Några minuter till. Kanske 1 minut till. Och potatisen, den ligger ju här i sitt eget vatten här och den kommer ju vara varm när jag lägger upp på stekpannan, vad säger jag, på tallriken. Så det där ska ni göra. Låt det ligga kvar i vattnet om ni har ett kök bara som ni lagar på. Har man 2 kök, det har jag haft någon gång ibland, när man ska göra något väldigt specifikt. Då gör det ju ingenting. Så där börjar kännas hyfsat bra tror jag. Vända på den lite till tror jag. Jag drar nog på lite till. Ja, det är lite kvar på den där. Så där börjar kännas bättre. Nej, vi kör på det där. Vi stänger av här nu. Nej, stänger av gör vi inte, för jag ska koka vatten till mitt kaffe. Men vi tar av så här. Lägger upp köttet. Det som är dumt med aluminiumtallrik är att det blir kallt, så man får äta ganska snabbt då. Det är det enda minuset. Man kan ha plasttallrikar. Det kyler inte ner lika mycket. Vilket ni säkert förstår. Hälla bort vattnet här. Så. Så ska vi ha lite vatten här till kaffet. Skölja ur lite grann bara. Så. Så. Sen så har jag med mig lite sås också. Bearnaisesås. Det älskar alla i Sverige. Kan jag nästan lova. Så en klick bea där. Ska vi se hur det här smakar. Så där vart köttet. Jädrar så vad bra det blev.
Så. Nice va? Oj, vad gott. Det behövs inget salt och peppar till det här. Kör vi lite potatis här med lite svamp. Oj, oj, vad gott. Det här är ju en söndagsmiddag. Fast det är onsdag idag. Ja, jag är mållös för att det här är så gott alltså. Otroligt gott. Gör sånt här. Och ut, laga riktig mat ute. Det är oslagbart. Det är oslagbart. Kaffe ska jag köra i här också. Nu börjar vattnet koka också. Där fick jag in en löv i maten, men det gör ingenting. Vi är ute i naturen. Så får vi lite matro här med lugnt och tyst. Kaffe också. Oj vad gott. Oj vad gott. Hörrni. Nu ska jag käka i lugn och ro här. Så likea, subscriba, gilla, kommentera. Ni får gärna stödja mig på Buy Me A Coffee. Där heter jag Preppertankar. Det här blir man bortskämd med. Men sånt här behöver alla ibland tycker jag. Unna er såna här måltider ute i naturen. Det här är bland det bästa som finns. Det enda som är tråkigt är att familjen är inte med. Men annars så kunde det inte bli bättre. Ha det bra. Vi ses i nästa video. Ta hand om er.